Det är fråga nummer 9 jag undrar. Vad av följande är namnet på ett kattdjur? Zygot, ocelot, asur eller zulu? Okej, okay. Så här. Zulus är ju en klan i Sydafrika. Alltså, så här. Ska vi ringa? Men vi testar en ringis. Okej okay då. Vi ringer Kristina. Kristina? Och vem är Kristina? En kompis. Mm. Ja, en kompis. Okej. Okay. Som är bra på kattdjur eller på att googla? Både och får man hoppas. Mm. Eller nog den sistnämnda faktiskt. Ja, vi får se. Frågan är hur ni ska ställa den här frågan till henne, om hon ska knacka in det på en dator. Just det. Men det löser sig. Ja. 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 Vad ska man göra? Ja, vi ringer. Hallå? Hallå, ja. Är det Kristina? Ja, fast det var länge sedan någon kallade mig det. Alltså, det är min kompis. Har du ringt till Titti? Ja, hon är jättebra på att googla och kan kattdjur. Men så här kan man inte göra. Va? Men det är ingen nej, som har... så här kan man inte göra. För det första, Titti. Ja. Så, jag är ju en annan livlina, Kodjo. Aha. Jag lägger på. Hon lägger på, okej. Okay. Ja. Hon är ju stjärna, va? Ja, okej. Okay. Hon vill bli tilltalad stjärna, inte Kristina. Mea culpa. Okej, okay, så vem ringer vi? Nej, men du... Då blir det Henrik. Ja, Henrik istället. Vi testar Henrik. Henrik Alveteren. Okej. Jag blev prankad kan man säga. Men vi ringer Henrik nu. Henrik. Hej Henrik, Rickard Sjöberg, Postkodmiljonären här. Hallå, hallå. Hallå, nu gäller det här, vet du. 75 000 kronor gäller frågan och Kodjo och Maxida har problem. Behöver din hjälp. Okej. Okay. Ni har 30 sekunder på er från och med nu. Vad av följande är namnet på ett kattdjur? Zygot, ocelot, asur eller zulu? Zygot, ocelot, asur, zulu. Ocelot. Sa du zulot? Ocelot. Ocelot? Ocelot, ja. Är du säker? Jag är 80% säker. Okej. Okay. Ja, men vi kör på ocelot. B. Ocelot. Har ni tänkt klart? Ja. Ocelot är rätt svarat. Ja! Och ni har 75 000 kronor. Åh, tänk om vi hade chansat. Tänk om ni hade chansat. Gud, vad sjukt.